Nu ska vi gå igenom lite om trianglar. Börja med lite begrepp och vad är vinkelsumman i trianglarna? Och det här är egentligen de fyra begreppen. Vad är närliggande vinkel? Vad är motstående vinkel? Vad är närliggande sida? Och vad är motstående sida? Om vi börjar med det här. Vad betyder närliggande vinkel? Om du tänker på den här sidan här och frågan är vilken är den närliggande vinkeln till den här sidan? Och en sida har alltid två stycken närliggande vinklar. Alltså de vinklar som ligger närmast. Den här vinkeln ligger nära sidorna. Men också den här vinkeln ligger nära. Motstående vinkel. Alltså den vinkel som är på andra sidan. Det finns alltid en vinkel som ligger tvärs över. Det här är motstående vinkeln till sidan A. Och så skulle det här vara frågan. Att vilken är den motstående vinkeln till den sidan. Så är det förstås den som är på andra sidan. Och det här är den här sidans närliggande vinklar. Och sen när vi tänker att vi står egentligen här vid en vinkel. Vilken är då den närliggande sidan till en vinkel? Då en vinkel har alltid två stycken närliggande sidor. Det här är en närliggande sida. Det vill säga den sida som utgör vinkelbenet är en närliggande sida. Här har vi en närliggande sida till vinkeln alfa. Och det här är en närliggande sida till vinkeln alfa. Motstående sida till vinkeln alfa är förstås den som är på motstående sida. Går rakt över till andra sidan. Så den här sidan är motstående sida till vinkeln alfa. Och sen har vi det här med vinkelsumma. Här har jag ritat en triangel. Det är ingen skillnad hur stor triangel du har. Du kan rita hur den triangel som helst. Så kommer du alltid fram till samma vinkelsumma. Det vill säga vinkelsumma betyder alltså att hur stor blir vinkeln om jag adderar alla sidor. Och när jag gör så här att jag river sönder och sätter dem fast i varandra. Det är ju samma sak som att addera. Räkna alla sidor ihop. Oberoende hur stor vinkel jag ritar. Flyttar de sig lite. Bitarna upp. Så. Så kommer det att bli ett rakt streck. Alltså en rak vinkel. Minns du att en rak vinkel, vad har den för gradtal? En rak vinkel är ju 180 grader. Så oberoende hur stor triangel jag ska ha från början så blir det alltid. Alla tre vinklar tillsammans blir 180 grader. Det vill säga triangelns vinkelsumma är alltid 180 grader. Och det kan man utnyttja när man räknar vinklar i triangeln. Här är ett exempel. Jag ska beräkna att hur stor är vinkeln alfa, det vill säga den vinkeln, där jag vet att den här är 50 grader och den där är 45 grader. Och summan av alla tre är ju 180 grader, så jag utnyttjar det. Det vill säga alfa är lika med 180 grader minus de här två vinklarna, det vill säga 50 plus 45 grader. 50 plus 45, det är ju 95 grader. Så 180 minus 95 är 85 grader. Så alfa är 85 grader. Det var allting om begreppen och vinkelsumman.